Så där, jag har en graf som visar Lukas vikt och hur den ökar i gram under de första månaderna efter födseln. Och jag ska ange och tolka funktionens m-värde. Och m-värdet då, det har jag ju där den här linjen skär y-axeln. Och skärningen med y-axeln har jag där. Så det jag får göra då, det är att titta på hur den här skalan ser ut att vara för y-axeln. Och jag får här i boken så står det att 3000 är här längst ner, så jag börjar inte vid 0. Och här längst upp så var den 6000. Så här då, ett snäpp upp, så har jag 3500. Eftersom om jag går 3 så får jag 4 där, 4, 5, 5, 5, 5 och 6000. Så här har jag alltså då 3500. Och det här är då antalet gram. Så det här m-värdet är då 3500 gram. Och det är födelsevikten som han har då. Så svar m är lika med 3500. 500. Och det betyder att Lukas födelsevikt är 3500 gram. Sådär då.